Roslagens jakt och vilt, det, vi har ju en hundträningsanläggning som är grunden för företaget där vi tränar hundar på inför jakt och eftersök både på älg, gris, grävling och björn. Och det är ju mestadels för att få fram bra hundar som vi kan använda i skogen som varken skadar vilt eller sig själva och även kan få tag på de svåraste eftersöken man kan komma över då. Vi har dovhjortar, kronhjortar, mufflon, älgar, grävlingar, björn, grisar, alltså vildsvin då. Jägarnas riksförbund har trofébedömare runt om i hela landet som bedömer troféer ifrån vilda djur. Och man bedömer efter en internationell standard, så att det är lika överallt. Minst i hela Europa bedömer vi efter samma standard. Och det som är intressant, som man kan tänka på när det gäller vildsvinsbetar, att det är ungefär bara en tredjedel av betens totala längd som man ser. Och det är i stort sett den här delen som är mörk. Resten av beten, den sitter långt in i käkbenet. Om det nu är någon som tittar på det här som har vildsvinsbetar som de skulle vilja ha bedömda, då kan jag bara säga det. Man måste få dem bedömda innan man monterar dem på en troféplatta. Sen vill man ju att de ska vara ganska symmetriska. Om vildsvinet som vi ska få gå och titta på. Lilla Nasse. Hans mamma dog i en trafikolycka och det var några som lyckades fånga in en liten, ett par dagars gammal kulting som de ringde och undrade om vi inte kunde ta hand om här, och vi tackade självklart ja då. Ta in ett vildsvin, som att vi har så många redan så kan det vara roligt. Så han nappade upp här på anläggningen då. Folk tog med sig han hem på kvällarna så han fick vara hemma. Och det är mycket att hålla koll på när de är små, de ska ju ha mat hela tiden. Så han sprang runt här lös efter de som brukade mata han och sprang fram till folk och hälsade. Så han är ju vid det här laget rätt så han tar, men nu har han varit här ute ett par år med de andra vildsvinen, så han är inte så där tam som han var när han var liten, men han är ju tillgiven så att säga. Så det är väl hans historia, tror jag.